har sett det mesta, allt från möglig glass till mänsklig urin. Ja, det kändes ju pinsamt att stå där med all mat och göra sina behov. Möglig mat, varma kylbilar och personal som tvingas kissa och byta mensskydd ute i lastbilarna. Vi har talat med 29 personer som arbetar eller har arbetat åt företaget Mathem. Deras berättelser lockar inte fram aptiten. Mathanteringen är inte alls bra. Maten kan få stå ute i rumstemperatur flera timmar. Där maten förvarades fanns det fåglar som satt och åt på vissa av frukterna. Det var larver på müsli. Här är ju insidan av ett lock som maten levereras i. Och det är ju helt täckt av svartmögel. Utgången mat kan ligga på hyllorna, damm bland maten, mögel. Tänk inte på att det är familjer som ska ställa sig och lagra den här maten en fredag kväll. Försäljningen av mat på nätet ökar explosionsartat. Miljardföretaget Mathem levererar dagligen livsmedel till tusentals svenskar. Mathem syns mycket i reklam och bland kändisar på sociala medier. Men nu vittnar anställda om snusk och usla arbetsförhållanden. I julas hade vi toalettvakter som vaktade utanför toalettdörren. Så hade det gått över en viss tid, då knackade de på dörren och sa åt dig att gå ut därifrån. Det får mig att känna mig illa behandlad. Som skit, som att jag inte är värd någonting mer förutom att bara plocka. De behandlar sin personal som utbytbara robotar egentligen. Vi har ju blålådor som det packas matkassar i. Och ibland när de har kommit tillbaks från chauffören så har det varit kiss i det. För att chaufförerna inte hinner gå på toaletten. I värsta fall då fick man ju ta en flaska, ställa sig i skåpet. Och göra det man behövde göra. Det är väl inte jättebra sen när man har bytt mensskydd och sen ska gå och ta i matkassar. Jag känner till att kollegor har kissat i flaket. Det beror ju naturligtvis på de här rastförhållandena som vi har som gör att det är svårt att uppsöka toalett. Det är det sista man vill. Mögel förekommer inte. Vi har haft en incident där en person har kissat i en blå låda. Som är väldigt olyckligt. Vi är jättenoga med arbetsmiljölagen. Vi säger att vi lägger ut raster i körschemat. Sen har vi haft utmaningar med folk som att man har hamnat i trafikköer och sådana saker. Så vi har haft utmaningar. De känner att de ska köra i fatt då. Mathem lovar en obruten kyl- och fryskedja. Att maten håller rätt temperatur hela vägen fram till dörr. På sommaren så var det ofta så att kylan inte fungerade i skåpet, så att det var 32-33 grader i skåpet. Ja, kyckling, kött kunde ligga där i 18 grader i upp till 7 timmar. Här står en bil stilla i 58 minuter med motorn avstängd. Och här står den still i över en timme. Och så här såg det ut i september i en av Mathems kylbilar. Det är inga problem med kylan. Vi mäter kylan hela tiden. Jag kan vi se vilken bil det är så kan vi gå upp och titta exakt hur temperaturen har sett ut. Vi väljer slumpmässigt tre bilar från körningar i somras. Ta den bilen. Här har vi 24, 21, 22. Det är varmt. Det är för varmt. Vi tar D22. 15, 22, 21, 24, 19, 23, 23, 21. Det är inte acceptabelt. Och ett hälsike är för varmt. Det är inte acceptabelt. Nej. Nu har Mathems vd Thomas Kull lovat att skicka oss temperaturloggarna för alla lastbilar från i somras när det var som varmast. Det kan bli intressant läsning.